den dagen när jag upptäckte att få till den kommunikation med en häst när man rider en bana och hoppar och det går väldigt fort. Det var väldigt kul. Men jag var från början väldigt rädd och hade mycket ångest när jag skulle hoppa. Och det tog många, många år innan jag kom över det. Men det var med träningen och den här kommunikationen med hästen som gjorde att jag kunde efter ett tag få till det. Så jag lyckades komma över min rädsla och ångest och utveckla mig väldigt mycket. Och ökade min självförtroende. Det var fantastiskt bra. Och den känslan kunde jag ta med mig till jobbet. Och alla utmaningar som man har på jobbet och som jag har haft på jobbet. Det har gjort mig till att bli starkare. Den här hästridning och hästhoppning. Hästarna har hjälpt mig att komma över hinder på jobbet också.